Den 1 oktober 2021 åkte jag, Christian Ottosson och Viktor Hallensjö till Mörrumsån för att meta id. Målet med resan var att fånga minst en id över 3 kilo. Vi hade ett magiskt bra fiske under våra 3 dagar vid ån. Vi fick över 100 ida mellan oss och ett flertal större fiskar. Dessa kommer du få se i filmen. Men vi kommer också titta närmare på hur vi fiskar, förklara våra tackel, vilka krokbeten vi använder, mäsk med mera. Vi kommer också titta lite närmare på hur det fungerar med fiskekort, vilka fiskeplatser det finns och annat kring just Mörrumsån. Känns det? Nej, det är som det är för de andra vi har fått. En standard? Ja. Vägt några av dem. Var det 2,6 största än så länge? Ja. Den du fick. Den första vi fick vägde 26-22. Sen har de bara varit mindre. Men det ändrar vi på snart. Equalize bread, hur jag brukar göra i alla fall. Så, ta några skivor, jag brukar klippa dem med en sax. Så. Och sen ett sånt mäsksål och bara gnugga det igenom. Tycker man får bäst konsistens på det. Det går att köra i matbredare hemma, men jag tycker det blir lite degigt då. Jag tycker det här, nu blir det fluffigt. Sånt fint bröd när man har kört igenom. Och vill man så kan man ju ha lite någon vätska i. Jag brukar köra Corla Go, men tänk på att det ska vara den blaskiga, så att det inte är tjockt, för då blir det bara en gegga av allting. Sen en sån Corla Crush, bara ta några klippta bitar. Får man lite blandad storlek på brödet, och sen så det är perfekt om man ska köra med en liten brödbit som vetens. Det är perfekt.
slackhugg. Vad värsta slackhugget? Två gånger om? Ja. Men första såg ut som den nästan släppte från botten bara. Ja. Att det studsade till. Mörrumsån är 186 km lång och den tar sin början vid gränsen mellan Jönköping och Kronobergs län och rinner sedan ut i Östersjön. Ån är mest känd för sitt lax- och öringfiske, men det finns många andra arter. För oss metare har Mörrumsån de senaste åren blivit mer uppmärksammad för de stora idarna på hösten. På Kronlaxfiskets hemsida kan du läsa mer om ån, om idmetet, fiskekorten och även boka fiskekort. Det säljs två fiskekort om dagen från 1 oktober till 30 november och då får man fiska i pool 13 och 14. Du hittar en karta på Kronlaxfiskets hemsida. I mitten av dessa pooler finns det ett pumphus och vid den en parkering, så du har nära till ån. Det finns flera bra platser att fiska ifrån och i pool 13 har ett flertal av dem nedströmsbryggan. En av dessa är cementplattan. Pool 13 är uppströms pumphuset och pool 14 är nedströms. Som sagt, du hittar all information du behöver om fisket på Kronlaxfiskets hemsida. Besök? Ja. Tackare. Vad gör du? Men. Backa. Men ge dig. Ja, vad gör du Hallensjö? Dubbeldrillar du? Ska jag hova en, tycker du? En i hoven. Vi ser om vi kan få upp den nästa med då. Skaplig. Samma. 50-55 cm fiska. Ja. Men det är gott om den. Det är säkert. Måste vara din tionde nu, va? Ja, jag tror det. Ja. Jag har väl fått en 4-5 någonstans.
Dubbelhov. Snyggt. Så dubbeldrillar man id. Ja. Fantastiskt kaos. Största som inte vill vara med på film. Precis över 2,7. 2,704. 57 lång, 39 omkrets tror jag. Cirka. Fin fisk. Men vi har ju några dagar kvar att fiska så att något större än det här ska vi väl ändå lyfta på, va? Backen. Ska den få simma tillbaka? Dagens andra lite större. 2,7. 2,720. 57 långt. Hoppas det börjar komma lite större fisk nu. Jag hoppas att det blir... Att han blir större och större. Min största för dagen är så länge jag ökar den med 10 gram. 2714. Hallensjö leder med 6 gram över mig just nu. Ja. Det är fjärdligt. Även denna på bröd. Jag har inte fiskat något annat än bröd idag. Ja, det är samma här. Ändå nappat på bra. Har ju fått 25-30. Ja, jag skulle tro något sånt. Nu har vi hittat dem med lite mer tyngd, lite mer höjd. Lite mer tjocklek. Jag kan nog fiska det här när vi sätter igång. Sen har han någon sån här. Jag ser på någon svamp eller... Ja, precis. Jag vet inte om det syns, men... Mögel. Ja, precis. Ja, nu ska få simma tillbaka. Jäkla häftiga fiskar alltså. Thank you.
9.40. Snyggt. Dagens största, 2.940. Jag har inte tagit någon längd på den här, men jag ska ta den. Jag har fått 40-45. Ida har du fått, tror jag. Nu börjar det bli, kommit in ett stim med lite större fisk, så att båda gått inför kvällens. Klockan strax innan 12 eller strax efter 12 eller något sånt där, tror jag. 2810. 58,5 lång tror jag den var, 39,5 i omkrets. En liten tjockis. Nu börjar de bli större och större. Det gillar vi. Se om vi kan lyckas peta upp något bättre sen. Men det är jäkla roligt fiske det här, alltså. Vilka hugg det blir. Böter på och ramla i. Det är nästan värre än färna ibland. Sjukt roligt. Prova på detta. Viktor, sitter vi vid Mörrumsån. Dag 2. Ja. Vi var ju här igår och körde. Och vi hade ju bra fiske. Ja, runt 50 idar. 5/2-7. Ja, precis. Du toppade där på 29.40 tror jag det var. Ja. Så att, en fin fisk. Riktigt fin fisk. Idag och andra dagen när vi sitter här. Vi har precis ätit lite lunch. Lite segare fisk idag. Ja, jag har tre idar tror jag fått. Och jag kanske har fått en 8. Ja. Något sånt. Men ingen av storlek direkt sådär. Alltså ingen, en över 2,6 kanske. Ja, då fick jag ända bort 2,6 någonting. Så ingen sån här superfisk alls. Men det är jäkligt roligt. Det är ju fint här. Trevligt att vara och gå fram och tillbaka och få möjlighet att kunna fiska lite sådär, så att ja, jag tycker det är schysst. Jag tänkte fråga dig, hur fiskar du? Kör du paternoster eller kör du något annat, eller hur brukar du göra? Oftast kör jag paternoster. Jag har kört glidande paternoster. Gör sådana bommar själv. 10-15 centimeter. Nu köpte jag bommar från karpfiskebutiken och testas. De funkade klockrent. Ja. Om man inte orkar knyta själv eller ja. Så. De var ju lite nästan tvinnade i linan också. Lite tjockare, så lite mer styva kanske man kan. Ja, för de jag gör själv, jag är på power gun. Och knyter. Det här var nylon som de hade... Ja, som man har tvinnat på något sätt, tror jag. Så den kändes jäkligt schysst. Ja, det finns ju olika storlekar också. Jag tror den här körde var 15, så hade jag 5 och 7. Men det är ju inte aktuellt att köra det här. Nej, det blir lite för kort. Men... Ja.
Men 10-15 är ju lagom. Ja. Vad brukar köra med för tafsmaterial? Oftast är det fluorkarbon från 0,18 till 0,22. Här är det lite stenet på botten, så jag kör 0,22 har jag kört nu de här dagarna. Lite mer nötningståligt. Precis. Om man skulle fastna i botten så... Och det händer ju. Igår fastnade inte en enda gång. Idag tror jag knyta om 3 gånger. Ja, jag 2 gånger tror jag fått knyta om idag. Ja. Men det är en sån dag idag. Ja. Men krokstorlek, vad brukar du föredra? Och krokbeten såklart. Bröd är ju oftast det man kör med. Antingen innan krom eller skorpan på brödet. Då. Majs är också... Bra, nu har vi kört majs idag, men det har inte gett så mycket. Du har fått några... Jag har fått några stycken, men det är nog mer. Två tror jag fått på majs och 6-7 stycken på bröd eller något sånt. Ja, ja. Så brödet är fortfarande det... Ja, det som sticker ut, ja. Oftast bröd och sen majs ibland. Och så. Och storlek 6-8 på krok. Och jag gillar att köra utan hullings. Dels för att de sväljer ibland och sen är de ju tråkiga när de ligger på mattan. Ja. De hoppar runt rätt så mycket. Hoppar väldigt mycket. Så det är det jag tycker underlättar. Jag tror jag har tappat 2 under drill nu. Så att, alltså har man bara spänd lina så är det aldrig några problem. Så. Nej, tappat mycket fisk. Oftast gör man inte det, tycker jag, när man fiskar i det rent generellt. Så att får man oftast ett bra napp så brukar fisken sitta. Ja. Så det är tacksamt så sett. Men kör du mycket med mäsk? Eller är det mest liquidized bread som ni... Jag körde mäsk förr. Det nu började förra året med bröd. Och fick ett helt annat resultat. Det är som dag och natt, tycker jag. Jag har faktiskt kört lite med mäsk idag, nu på morgon. Ja. Det var liksom inget... Ingen reaktion alls? Nej. Sen när jag körde med bröd och så fick jag lite napp och nu har jag varit trögare idag, men fick lite napp och fick några stycken där, de 3 då, så att Ja, de svarar bra på bröd, alltså jag har märkt, vi framförallt här, sen vet vi inte om det är så på andra ställen, men jag vet ju, det är många som till exempel föredrar att köra med räka som krokbete. Det har jag provat här, jag tror inte jag har fått en enda id. Nej. Här, jag har provat också när jag fiskar med kid på kusten, prova räka, men man fick plattfisk och småtorsk. Det var liksom det man fick där. Så att, det känns som att mask får man inte köra med i mörrumszon. Så det är ju uteslutet. Maggot får man använda, men det har jag också provat tidigare här och aldrig haft någonting på det heller. Nej. Den har varit majs eller bröd. Det är de 2 som har funkat och levererat väldigt bra. I alla fall för mig. Jo, men det är lite samma här. Så är det något mer vi vill säga om själva fisket? Jag tror inte det egentligen. Det är väldigt basic. Quiver-tiffermeter liksom. Nedskalat färna fiske kan man väl nästan tänka sig. Ja, absolut. Alltså, det är en bra jämförelse, tycker jag, att du kör med lite mindre krokar, lite mindre krokbeten, men i övrigt i stort sett samma fiskesätt liksom. Men otroligt roligt. Och som igår när vi fick över 50 ida på en dag, då var det ju, det nappade nästan hela tiden ibland.
Ja. Jag menar, du hade ju... Jag hann knappt lägga ner spöet innan natten. Ja, ja, ja. Man sitter och håller i spöet, ja, så ja. Känner man hur det riktigt så här dunkar till. Rallyfisk emellan. Ja. Så det är roligt. Mm. Men om vi tittar mer generellt, jag är lite nyfiken på ditt mete, eller metets betydelse för dig. Det brukar jag alltid gilla att fråga folk, vad det betyder. Alltså, jag har ju det där drivet, eller ja, jag får en kick av att dra stora fiskar. En del gillar att hoppa bungee jump eller få, alltså få adrenalinkick av något annat. Jag får det av fisket. Mm. Om man sitter, ja, man sitter här och sen man får på någon stor rid. Mm. Alltså benskak och hjärtklappning, ja. Och allt. Det är både glädje och frustration och innan man får den där i hoven. Liksom. Så att, det är väl det som driver mig, ja. I fisket. Alltså jag får en kick av... Ja, och dra stora, mm. Alltså man söker stora fiskar hela tiden. Ja. Adrenalin på slaget. Ja. Det är det som är så, jag tycker med det är fantastiskt roligt att kunna dra stora fiskar. Och just det här fisket från ingenting till max på mikrosekund liksom. Ja. Det är så jäkla häftigt på det sättet tycker jag. Ja. Ja, och sen alla olika arter, liksom man är ju, ja, riktigt fisket efter alla arter, alltså ingen fisk eller fiskar en andra lik liksom. Nej. Så att, Nej, för du kör ju mycket olika arter, du kör efter i stort sett allt. Jo. Det är väl havsfisket kanske du inte så... Nej, jag har ju kört en del havsfisk, geting. men ja, det är något med dem. Det enda sedan jag var barn, uppvuxen vid Svartån, när man såg, ja, jag och polarna var nere och spinnfiskade gädda, så såg man de där kom med, ja, spöbägar och parasoll och stolar och ja. Liksom, fascinerades av det sedan barnsben liksom, så att ja, nej, det är ju ett speciellt sätt liksom att fiska på, så är det. Ja. Men eftersom du fiskar efter så himla många, alla har ju ändå någon form av favoritart, så är det ju. Eller arter, par tre stycken sådär som man brinner lite extra för. Ja. Är det något sånt då med? Färnan är ju, ligger ju varmt om hjärtat. Ja. Färnafiske på våren där i Svartån, i och med att man är uppvuxen där också, så ja, man känner till det. Och nu jag bor i Linköping också, som har ju nära dit.
Och sen måste jag ändå säga Ruvdan, det är mer för utmaningens, ja, frustrationen. Alltså det är en fisk som kan driva vem som helst till vansinne egentligen. Oh ja. Vi vet ju nu när vi var i Ursjön i juni där, så det var ju bubblor men liksom ingenting. Ja, nej. Det var en jacuzzi runt flötet, det hände ingenting. Ja. Det flyttades inte en millimeter. Nej. Men där är ju ett typexempel på det vi pratar om, med frustration och glädje. Jo, alltså från en sekund till en annan så helt plötsligt så har du en gigantisk ruda i hoven. Liksom. Ja. Och just det där att ja, rudan eller även andra arter, om det är trögt att man liksom... Ja, min farsa sa att man blir inte världsmästare om man går i andras fotspår. Så man får liksom försöka komma på något för att överlista fisken. Mm. På något sätt är det som är lite utmaningen också. Ja, klokt. Ja, inte bara vara enkelspår utan tänka utanför boxen och sånt. Liksom, så att, ja. Det är oftast då resultaten kommer. Jo. Gör något annorlunda hela tiden. Så. Mm. Och det lyckas. Precis. Ja. Vi ska vi lyckas så får vi nog ta och fortsätta. Ja, jag tror det har varit trögt nu idag, men vi får hoppas nu på eftermiddagen att ja, klivit upp lite mer fisk. Ja. Vi hoppas ju på att vi ska kunna få en över tre, hade varit kul i alla fall. Ja, det är väl lite, jag är ju tjej nöjd med... Vi var ju ruskigt nära där. Så. Ja, man får vara nöjd med den 2,7 eller 2,9,40. Mm. Ja, det är en riktigt fin fisk. Ja, man får inte glömma bort heller att det är ju jättefin fisk även om man har satt en hög ribba. Så, ja. Det tycker jag alla ska tänka på som fiskar, även om jag... fiskar efter de största, så uppskattar jag ändå om man får en respektabel fisk. Ja, det får man inte glömma bort. Så. Jag menar, 2,9 är ju en väldigt stor fisk i sammanhanget egentligen. Jo, det är det. Nej, det ska man inte glömma bort. Nej. Ja. Mörkefiske. Ja. Vad hände då? Ja, det blev... Vi har kört lite mörkefiske, men det har varit trögt. Men nu ikväll så... Att vi ger en chans och nöter på, så klev den här på. 3040. 60 ja. Centimeter, 40 omkrets. En riktigt lång... Ja. Grov rackare, ja. Alltså. Riktigt stiligt. Så jäkla kul. Det har faktiskt varit lite aktivitet. Alltså det har ju skvätt en del. Ja. Har det gjort. Ja, jag fick en med precis innan dig, men den var inte i närheten av den där kalibern. Ja. Men det är få förundrat som får se en sån id på 3+. Ja, häftigt. Riktigt vackert. Aj, gött. Får gratulera. Ja, får en simma tillbaka. Får nöta på en stund till nu då. Så tar vi en till. Sitter hela natten. Jag tänkte visa lite hur
jag brukar fiska. Det skiljer sig inte jättemycket mot Hallensjös upplägg faktiskt. Jag kan ju börja från kroken. Jag kör en vanlig Kamazan B983, antingen i storlek 6 eller storlek 8. Det beror sig på lite vad jag kör för beten, men ofta kör jag ju bröd eller majs, och storlek 6 för bröd, storlek 8 för majs. Det är vad jag brukar köra med. Sen har jag en tafs på ungefär 70 cm. Kan också skilja sig lite åt beroende på förhållanden och sånt, men jag brukar alltid försöka börja med någonting på runt 70 cm. Sen har jag en quick change bead längst ut. Och den gör ju då att jag kan enkelt byta mitt min tafs helt enkelt, utan att behöva knyta om, vilket kan vara rätt schysst, framförallt lite längre fram sen när det börjar bli kallt och om det är regnigt eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Då kan det vara gött att byta på ett smidigt sätt. Sen kör jag glidande. Ingen skillnad där. Samma sak där. Jag använder mig också av de som Hallensjö har. MS Range där från Karpfiskebutiken. Smidigt. Enkelt. Man behöver inte hålla på och klicka på krabba med och knyta om och sådana saker. Som sagt, kör glidande också. Samma som Hallensjö. Den från MS Range, där är det riktigt smidigt. Man behöver inte hålla på och knyta själv och hålla på om det är kallt, som sagt. Smidigt. Man sätter nämligen rätt så mycket tacker i stenar och annat här nere. Sen brukar jag alltid sätta ett litet flötestopp en bit upp. Och det är egentligen inte till för att det glidande tacklet på något sätt ska stanna, utan det är mer för skräp som kommer ner. Det är mycket löv och annat här ute som driver fram och tillbaka, så att då brukar mycket av det fastna på den istället för att åka ända ner till kroktacklet. Fidekorg, inga konstigheter. Jag kör med en, idag kör jag med en 35 grammare, men jag har även sådana här fyrkantiga, något större 40 grammar. Ibland kör jag 60, det beror sig på hur snabbt det är, flödet och annat sånt. Tackelvis, jag kör en Kamazons Florotec 021. Tycker det funkar riktigt bra. Och sen har jag med mig, eftersom jag kör en quick change och vill kunna byta snabbt och enkelt, och istället för att behöva knyta upp massa sådana, så sitter jag hemma när det är varmt och skönt. Så har jag med mig en liten rigbin. Jag knyter upp ett gäng olika tackel på, så har jag färdigt storlek, olika krokar, olika längder och så vidare. Så går det snabbt och enkelt att byta, vilket är jättra skönt när det börjar bli kallt och blåsigt och blött och regnigt och sådär ute. Som sagt, annars inga konstigheter. Bröd på kroken. Jag föredrar ju grekiskt lantbröd. Enkelt, bra bröd. Seg skorpa. Förvarar man i en plastpåse så håller det så länge. Så brukar jag bara bryta av en liten bit. Brukar bara böja till den lite sådär. Och sen trä på den på kroken. Inga konstigheter. Så. Och sen så brukar jag bryta bort lite bitar för att få ner den in lite mer storlek som jag tycker passar. Beroende på lite från dagen. Ibland hugger de direkt, ibland så står de och drar lite grejerna och krabbar sig. Det blir rätt lagom en sån bit. Och sen använder jag bröd i feeden också, precis som Hallensjö visade, liquidized bread där. Inga konstigheter. Enkelt, smidigt, effektivt som tusan har det varit här nere. Sådär.
bara kasta ut och hoppas på det bästa. Spö och rulle. Jag kör med en Shimano Ultegra 3000 storlek och sen så kör jag med Drenna Specialist Twin Tip Duo 12 fotaren, 1,5 pund. Och sen har jag en 2-os-topp idag. Det bygger lite på vad hur ström och annat är såklart vad man ska köra med för toppar, men en 2-os kommer man ganska långt på här tycker jag. Och Twin Tip spörna är ju riktigt schyssta måste jag säga. Jag är väldigt nöjd med dem. Bra ryggrad men ändå en trevlig känsla liksom att drilla fisk på. Det riktigt, riktigt schyssta spön och jag väljer oftast dem framför rena feederspön numera faktiskt. Även om jag har ett gäng hemma i garaget så blir det de här som får följa med för de är lätta, stabila, starka, schyssta. Riktigt bra helt enkelt. Så att letar du nytt spö så tycker jag du ska kolla in dem. Det har ju varit det tredje dag nu. Det har varit lite trögare fisk. Det här är min tredje dag. 61 långa till tatt omkretsen men 2,7 60 saknar lite buk tyvärr då, men han har ju längden men han väldigt fin fisk men fortfarande en fantastisk fisk. Vad sa vi, 27,60 va? Ja. Det är gött. Ja. Då har du en regga varje dag nu. Ja, det stämmer. Det är ju bra. Ja. Fast. Det är gött. Ja. Fokus på spöet nu Christian. Fokus på spöet. Nej men, vad tittar du någonstans? Åh! Ja, okej då. Den satt. Ibland ska man ha lite flyt också. Det är en vanlig fisk i Mörrum, men udda size på den. Jaha, vad har vi här? Jo, vi har en brax på 4860 gram. Ingen jätte om man jämför med många andra ställen, men från Mörrumsån var det lite oväntat när man fiskar efter id. 70 lång, 52 i omkrets. Ja, stämmer. Min första regga på brax. Så där med PB också. Ja. Vad var det nu igen Vickes farsa sa? Jag kommer inte riktigt ihåg, men det handlade väl något om att man skulle inte göra som alla andra, eller hur var det nu igen? Min farsa sa att man blir inte världsmästare om man går i andras fotspår. Så man får liksom försöka komma på något för att överlista fisken på något sätt. Det är det som är lite utmaningen också. Det är smart det. Tänka utanför boxen. Tänka på något. Christian, fokus. Fokus. Det nappar. Hallå, var med. Var med, titta på nu håller halva spöet på att gå av med. Ja, ja, bra fokus. Tänk utanför boxen verkligen. Eller vad du nu pysslar med. Att meta id i Mörrumsån är riktigt roligt och något jag rekommenderar att göra. Så har du chansen nästa år, boka ett fiskekort och vem vet, kanske är det du som lyckas få en av de där riktigt stora 3+-idarna som finns här.